Alltså vilken dag va? Se om Gurkornas stad levererar än en gång. Vi är i Västerås på närmare bestämt Sportfiskeboden och hälsar på Lasse och Merja. Idag så ska Lasse ta ut mig och visa mig vem av oss som fiskar en McRubber bäst. Nu kör vi! Det här, det är en McRubber. En av många kreationer som kläckt sig med skalle för en herrans massa år sedan. Den har tagit många timmar att få till perfektion. Och för många så har den givit fantastiska minnen. Nu är det dags att se om Sveriges sportfiskebutiker kan fiska den bättre än mig. Välkomna! Det här är The McRubber Challenge. Välkomna till Västerås, Sportfiskeboden. Det här är min fru som sköter butiken. Tillsammans med Patrik. Väldigt kunnig på det mesta när det gäller beten, spön, utrustning, knutar. Och fiskar en hel del själv. De mesta kommer hit för och det vi är rätt kända för, det är den här fina jigbaren som innehåller det mesta av svensk jigfiske. Vi har allt. Vi har utrustning för mest inbitna fiskaren och vi har utrustning för semesterfiskaren och till alla som vill prova på. Vi hjälper till med allt här inne. Vi riggar ordning jiggar åt er, vi hjälper med knutar och vi ser till att ert fiske blir så bra som möjligt. Kommer självklart med tips och idéer. Så ni är välkomna till Sportfiskeboden på Fältmätargatan 6 i Västerås. Alltså jag är med mig lite här nu. Det är ju McRubber Challenge här va. Här är ett spö, här är en påse med lite godis. Och bland annat de där nya färgerna. Coolt. Och vad är det vi säger då? Idag är det ju game on. Lycka till! Ja, lycka till! Ja, det här ska bli spännande. Vad har vi för regler då? Vi har haft lite olika. Det har varit, vissa vill ha de 3 längsta, vissa vill ha en fisk. Vissa vill ha mängd, vikt. 3 längsta är väl ändå. 3 längsta? Det tycker jag. Okej, summerat. Summerat de 3 Inga längsta. minimått? Inga minimått. Nej, kör vi 3 längsta. Ja. Okej, game on. Game on. Nu kör vi. Så idag blir de 3 längsta. Nu ska vi se vem som fiskar en McRubber bäst. Lasse? Woo! Boden, here we go! Okej, vi är på Mälaren nu. Jag har ju fiskat en del på Mälaren alltså. Men den här delen är inte riktigt min gemyt. Vad har jag förväntat mig? Vad är det du ska utsätta mig för på denna härliga plats på jorden? Ja, tyvärr har vi inte riktigt värdegudarna med oss. Men du ska förvänta dig ett hyfsat fiske. Ja. Inget banzai-fiske, men förmodligen någon meters fisk ska vi nog lyckas peta upp. Vi ska åka på sådana ställen i alla fall. Ja, det låter grymt. Och vilka djup och sådär? Vi ska börja på ett ställe som är ungefär 1 till 1,5 meter djup. Ja. Sen ska vi åka på någon liten grynna där vi ska fiska lite på kanter. Från i stort sett stenig nollområde till branta kanter på 6 meter. Ja, det gillar jag. Och sen ska vi avsluta bakom dig där jag tittar nu. På ett ställe där maxdjupet är närmare 1 meter. Så där ska vi fiska på otroligt grunt och i skiten. I skiten. Ja, men det låter ju hett. Offset. Kör kapten, kör! Ja! Ta mig till gäddorna! Okej, Lasse, vad säger vi om det här då? Ser bra ut. Perfekta vindar. Ja. Förutsättningarna är goda. Förutsättningarna är goda. Och det är här vi kommer få vårt livs fiske. Det kommer vi få. Det är nu vi kommer ta över världsdominationen och sätta standarden. Och den startar jag på. Direkt. Den startar jag på. Där. Han börjar fegfiska lite den här rackaren. Nu jävlar. Jaha, och han börjar med? Ja, jag kör en liten real serious, en hot burbot. Det där är kul för att den har nämligen aldrig levererat fisk på den här båten. Ja, men då så. Då är det upp till bevis helt enkelt. Okej, är du beredda? Ja. Våra platser? Färdiga. Och du fiskar rätt, så höger det är det. Jajamensan. Okej, nu kör vi. Du kör igång du.
nu om man säger så här då. Det är alla fiskare och alla båtar, när man är så här, när man hänger med någon som man inte har fiskat med förut. Alla har ju sådana små tics liksom. Så här små grejer som man hakar upp sig på. Man får inte fälla upp hoven. Tafsen ska vara 16 meter och så vidare. Vad har du för några liksom go-to-grejer? Vi har faktiskt ingen. Vi brukar ha en ramsa som jag alltid säger, jag och min fru. Okay. Då är det tweet, fett och fläsk. Nappar du så drar jag. That's it. That's it. Vi har regler. Tweet, fläsk. Fett och fläsk. Fett och fläsk. Annars har vi inga skavanker. Alla i fisken ska hälsa eller alla i båten ska hälsa fisk. Ja, men det är viktigt. Ja. Det finns faktiskt en liten tics nu när du säger. Är det? Ja, det är ju det här plasten. Jaha. Den får man absolut inte ha förrän man har fått första fisken. Okej. Tänk om man aldrig får den, då kommer den mögla igen. Det är perfekt. Perfekt. Då får man då är man jävligt dålig bara. Okej. Skit bakom spöet helt enkelt. Så är det. Nu är det bara en sak som saknas. Det är gäddan. Japp. Men vi har ju bara gjort 3 kast än så länge. Men du sätter standarden rätt bra genom att säga sådär. Ja, nu ska vi ha dem. Vi höjer nivån idag. Det Där så. härligt. Den är fin. Ja, det är en riktig rackare. Jag tar rankingen. Jag kan ta en hål på. Nej, det behövs. Den sitter så bra. Den du är fixar bra den, kokad. okej. Det är lugnt. Hög som en stor. Vad ni än gör, glöm inte att blöta brädan. Speciellt när det är varmt ute. En 68 centimeter. Tjusigt! We're game on! Jag släpper tillbaka den snabbt. Bye bye. Så ja. Vad var det du sa? Den här gula, den har aldrig funkar. Sa du det? Det har jag aldrig sagt, va? Ja, okej. Man är inte sämre än att man kan ändra sig. Va? Nej. Förändring är fram. Det är ett vinnande koncept. Hur tänker du då? Ja, om så här olika färger och väder och vind och sånt. Har du några teorier? Ja, som alla andra fiskare. Ja. Gärna lite som gnistrar och glimmar när solen skiner. Ja. Ja. Och lite ljusa färger. Ja. Även i grummen liksom? Ja, vi brukar ha bra fiske med det. Ja. Fast det är ju klart, man fiskar ju med det man tror på. Jo, såklart. Jag gillar ju exempelvis i sånt här väder när det är så här strålande sol och sånt. Då gillar jag att använda liksom UV-färger och självlysande och fluorescerande färger. Jag upplever någonstans att det blir som en mer kontrast i vattnet. Det tror jag. Men självklart är det liksom så här flashfärger och glitter och glamour. Det är ju också jättebra. Men ibland känns det som de skyggar liksom, när det glimmar för mycket. Det blir som en spegeleffekt. Liksom. Jag vet inte, det är bara en känsla jag har. Liksom. Ja, men den är nog inte så tokig. Nej. Men sen är det ju nu, om man jämför när jag fiskar som grabb, vilket jävla utbud det är på färger. Ja, för fan. Då fanns det ju en grön, en brun, en svart och en röd. Liksom. Rödvit, det var häftigt. Ja. Kommer du ihåg den wobblen som hette Cello? Gummiwobblen? Ja. Det var min favorit, rödvita. Det var ett tag sedan. Jag menar, vi har ju känt varandra ett tag. Och jag menar, som när jag byggde träbeten liksom. Jag satte mig aldrig i ett fack. Utan jag byggde ju, eller jag målade ju det jag kände för liksom. Idag tror jag på den här och då... Ja, men lite sådär, det var ju på känsla. Idag vill jag måla en grön gredelin. Ja, det är den bästa färgen idag. Ja. Det är lite till skillnad från mig som är helt noll på det där. Totalt fantasilöst när det gäller färgen. Nej, det tror jag inte. Jo, för fan, det är sant på riktigt. Det tror jag har Maria som... Okej. Annars skulle jag kunna ha rosa byxor och en grön tröja. Det skulle inte... Du skulle synas då, lite annat. Jag tror du skulle få lite uppmärksamhet. Tror jag. Kommer han. Rosa. En rolig story med Gerber och jag som var fiskar. Vi jobbar uppe i Umeå. Han jobbar åt mig ett par år. Ja. Och så gick vi bara skor och barbenta i Umeälven och fiska. Ja. Och han satt på en rosa... Jag vet inte fan om det var ditt eller om det var... Jag undrar om det var den som hette Tixaren. Ja, just det. En rosa. Ja, jag gjorde en tixare till honom. Oj, där! Nej, jävlar! Är du bränd? Fuck. Och så får han på en skaplig gädda. Ja. Och när den kommer nära, när han är barbent. Ja. Nej! Nej! Akta, den biter mig! Ja, han är ju rätt tafatt också. Ja, nu brände jag en jävel där. Den tar det. Nu såg jag åt vilket håll jag kastade.
tar du med den där färgen. Ja. Nu! Nej, vad i helvete! Nu tar den. Dummingar de där. Jag gör en liten aj. Nu jävlar tror jag faktiskt att det blir en annan färg. Bolla sig den där. Hur fan gör du nu? Du måste göra så här. Nej. Är jag dum i huvudet? Ja, det är jag. Nu ser jag. Hur dum får man bli? Men du gjorde det. Jag säger, det är ingen som har fixat det där direkt. Inte ens jag. Där har vi den. Nu har jag känt 2 jävlar som har petat på min. Så nu blir jag faktiskt lite feg. Då blir det bästa av alla världar. Glitter och glamour och lite skrik. Ja. Det är intressant det här med gäddfisket. Hur det kan skilja sig lite mellan samma art i olika länder. Liksom. Jag har fiskat en hel del gädda i Kanada exempelvis. Jag upplever dem det är en annan... Ja, det är som... Ja, det är fan gäddor on crack liksom. De är helt galna liksom. Fräschare individer också. Ja, de är orörda och sen de är starka och orädda liksom. Och bara, de går bara in för döda liksom. Och det är väl lite grann som man kan uppleva på vissa vatten i Sverige liksom. Som några av sjöarna, liksom Boren, Roxen. Även Vänern kan det vara så i vissa dagar. Mälaren, ja, någorlunda. Men inte, de är som lokomotiv när de går på liksom. Jag vet inte egentligen vad det beror på, men det är det som förgyller gäddfisket lite. Jag skulle vilja testa att åka till Ryssland och köra. Jag såg där Kanal Gratis gjorde någon film där med Mille när de var... Mille och Anton var i någon sjö där i Sibirien och de hade ju mayhem där liksom. Kanske är för den här svårigheten. De är orörda fiskarna och de har liksom... De har fan is. Mer än vad de har öppet vatten. Jaha. Och inga folk. Inga folk. Jag menar, vi fiskar i Kanada, då flyger vi in med sådana här pontonplan. Liksom. Det går inga vägar dit. Jag släpper in oss lite mer, Claes. Do it. Där så. Bättre fisk. Oj, hoven. Tjusigt. Det var kanske den där vi hade efter då. Jag ska bara visa den här. Den måste du bara... Ja, perfekt. Tjusigt. Det var ett riktigt bra hugg. Bubba. 79. 79 centimeter. 79 centimeter. Det är så snygga när de liksom simmar iväg så här. Bara knycker iväg. Nu blir det en sprillans ny färg. Den här tror jag inte ens herr Claes har sett. Ja, vad är det då? Lite gul mage, orange, Ja. lite svart på ryggen. Ja. Första gången jag ska provfiska en sån här. Så det. Någonsin i hela ditt liv? Nej, Jag har aldrig sett den här färgen förut. den är så ny så att... Fynden. Men du jävlar vad långt jag kastar. Men den som går igenom draglådan mycket om du fiskar med garber. Helvete vad han byter. Fixar och trixar. Ja, det är... Han är nog den som är värst av våra vänner. Snoken är värst. Alltså han är... Snoken är värst. Det är få som byter så mycket beten som han gör. Han Om det inte nappar. Nappar det, då kör han med samma hela tiden. Ja. Nappar inte, då byter han typ av 10:e kast. Fan, vi tycker han är underbar. Han är med i fisk. Jävlar vilken stark T8! Fy fan. Det är helt underbart. Det är precis som det ska vara i fiske. Ja. Han gör det stora. Såg du hugget? Den där jävlar! För det är samma de där skåningarna. Smaska hugget. Ja. Åstan för djävulen. Jag kan säga normalt när Nu jag ser jag. Där så! Vi skiter i det. Du. Ja, det där med hoven. Samma vecka som man får hugget är det bra om hoven dyker upp. Alltså, har du sett den där? Åh, vad fint det är där. Åh, det är så vackert.
Och så var vi ute och fiskade och så skulle det blå. Härligt. Då brukar det vara så att man har hoven framme när fisken kommer in. Snyggt jobbat. På kroken. Snyggt. Allt, de har verkligen ändrat attityd, fisken alltså. Lite feeling. Det var lite bättre kondition den här ökan. Kan det vara? Där så. Nej! Men vad fan vad dålig jag är. Det är 70 va? Här är bulka upp sig lite. Hej då! Ja, jag har fyllt pappret! Tjusigt! Fan, jag har fyllt pappret! Jag har fyllt pappret! Jävlar, det var bra. Mycket bra. Det är bra, det är en riktigt fin jävla. Mycket fin. 90 Mycket plus. fin. Den där är en 100. Oj, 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 tjusigt! Ja, jävlar, sätter du ribban högt här eller? Jag kan ju nästan börja bli lite plus på den här. Oj, vad grov den var. Jävlar vad fin gädda. Så. Här har den. Bojaka! Haha, det är Där snyggt! satt den! Det där var svårslaget. Jävlar. Ja, det var en metersfisk det där. Kolla vad Fin grov färg. den är. Det är fan en 9 alltså. Då väger vi den där. Jävlar Oj, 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 vad grov vilken den var. Uff. Det är en riktig gädda. Ja, 102 får jag till. 102. 102. Oj, gul jigg va? Ja, nu ska jag inte säga ett pip om det där jävla gula. Märjan tycker också om gult. Jag tycker inte det är bra. Jag ska nog fan visa att blått fungerar också. 8,2. 102 centimeter. Perfect condition. Perfekt. Värsta stubben. Kände direkt första gången att det var en bättre firre. Jag trodde inte den var så stor. Jag såg att det var 90 plus fisk. Men när jag kom närmare så bara... Åh, den ser nog bra ut. Nej men vad i helvete! Nu kan inte jag tappa mer fisk för att... Här har du på dem. Ja. Den där borde ju ta igen tycker man. Du, ska vi byta krokar på dig eller? Det tycker jag för jag... Nu! Där igen! Nu skojar du med mig. Den där jäveln ska jag ha. Är det på riktigt? Nu ska vi fan byta krok. Den där ska jag bara ta. Du, jag tror du har slitit ut de här krokarna lite. Så vi tar oss dra på ett par nya. För det är tydliga problem med det där med... sätta dem. Jag har en ny krokvariant här som heter Pro Horizon Hooks. De har en platt ägg som blir lite grann som en kniv kan man säga. Och en liten hullning på så att de penetrerar extremt bra. Som andra ord så kan till och med en sån som jag få en fisk idag. Så ja. Jag kan ju inte skylla på att det är ovassa krokar de här heller. Så att... Skit på kospet. Skit på det. Jag ska kolla en grej här bak så... Fy fan, det här gör att jag måste börja fiska bra nu. Men fan, titta på betet. Det är ju hugg överallt på den här skiten. Ja, då här ja. Nu! Nej! Igen. Såg du den på ytan? Ja, jag såg den. Fy fan vad det här är retsamt. Nej, jag ska inte fiska med fett och beten. Jag ska köra med små nätta drag. Nya krokar. Det gick ju jävligt bra det där. Klas. Här ska du ha lite. Du ser, bladen börjar en bit in här. Ja, precis. Men det är nate här ute också. Så. Ja, men då går vi över på det där offsetandet igen. Det man bör tänka på är, när man fiskar offset, det är att göra mothuggen uppåt. Snett får du liksom, då är det lätt att betet... Det blir ju så här, när fisken hugger här, då vrider sig den här. Så då krokar du åt sidan
Då kan den glida ur. Men krokar du uppåt, då brukar den vrida tillbaka uppåt. Ni ser ju själva vad som händer. Men, än en gång. Oddsen är sämre när man fiskar med sådana här. Det vill säga att man krokar sämre. Men det är ett jävligt roligt fiske för... Om ni ser, det är liksom... Här går det inte att fiska med någonting annat. Spinnerbait skulle gå. Eller offset-riggat. Det kan vara fruktansvärt effektivt där. Det står ju byskt med gädda i det här alltså. Kommer du ihåg din första pike? Min första gädda? Nej, inte den första, men jag kommer ihåg... det finns ju några som har varit väldigt betydelsefulla liksom. Det var bland annat en gädda som jag inte fick på Åland. Och sen var det en annan gädda som jag fick i Norrtäljeån. Man får ju inte fiska i Norrtäljeån, det är ju tjuvfiske då. Ja. Då stod jag från bron och så stod jag och lekte med en killer, en AB-killer. Så här vid sidan, svartsilver liksom. Så kom det bara upp en stor gädda och bara... Bonkade jag och så gick jag hem med den till farfar. Ja, men så var det ju. Man bonkar ju skiten. Det. Ja. Nej, men jag äter gädda. Där så. Nej, det där var tungt. Det där var alltså. Fint. Det var fint vad gång tungt på det det där. Vilket jävla svar det där var alltså. Det där såg bra ut. Oj. Det tog bara stopp alltså. Puff. Frågan om vi ska vara här ute och fiska istället. Helvete vilket hugg det där var. Det var stopp i alla fall i mottrycket. Det var så där skönt. Oj. Den där gick in i den där jag ville ha sett faktiskt. Det tog bara stopp. Men då är det här ute vi kanske ska hålla oss då. Usch. Spännande! Det där. Vänd på. Vilken gädda. Det här är stor alltså. Jävlar vilken fin. Japp! Huff. Fy fan vad du skiter nu mig. Jacka. Vilken gädda. Vilken gädda. Vilken gädda. Kolla in den där. Var det den kanske som var på då? För det var bra. Såg du inte när jag svarade nu? Den där. Jävlar. Mina vänner. Halleluja säger jag bara. Vilken gädda. Herregud alltså. Och på offset också. $102. 102 också. Det kändes längre. Nej. Bam! Snyggt igen! Helvete vad du fiskar! Wow! Och de är så starka. Jag tror att ibland en av de större fördelarna med offset, det finns ju nackdelar, men det är att man nog ofta får en andra chans på den. Och det här var ett tydligt exempel. Det måste ha varit samma fisk jag hade på i kastet innan. Det tog ju bara tvärstopp. Gjorde ett nytt kast, lite ovanför, vevade till, ökade takten lite och bam! Man kan ju säga så här utan tvekan. Lasse vet vad han snackar om. Han lovade mig metersfisk, men nu har vi 2 meters fiskar. Vi säger att vi har en kund till dig som har kommit in massor med gånger. En ungdom, en kille eller tjej liksom. Som har sparat ihop sina pengar, köpt en fiskeutrustning och det liksom, du har gjort allt för att liksom, ja. Och den kommer tillbaka och känner liksom att fan, bara helt förtvivlad. Nej, jag får ingen fisk alltså. Fan, vad gör jag för fel liksom? Hjälp mig! Vad har du för råd att ge den personen då? Alltså,
det är svårt att ge andra råd. Men det är klart, vi hjälper så gott vi kan. Men det bästa man kan göra är att ta med en sån människa ut. Ja. Och det har vi gjort många gånger. Och det är nog saker som... Det är ju så, råd kan du ge in i butiken. Ja. Men när du står här, Praktisera. det är möjligt att skulle tänka så här. Det är ju liksom här ute man lär sig. Det är jättesvårt att ge råd, men vi försöker verkligen. Och vi får cred för det och vi får många tårtor när jag. Tack för att vi hjälper. Supernice, supernice. Fint, jättefint. Det är ju riktig kundservice. Och sen är det så jävla kul när man har bjudit med såna här ut och fiska. Och sen får de sin fisk. Ja. Och den här äkta fiskeglädjen, det är lite som första fyllan. Fan vad glad man blir att njuta av deras. Det är drabbad när man ser Ja, det är så jävla äkta. Det är på riktigt liksom. Ja, verkligen. Det är på riktigt. Fan så härligt. Den kan man bjuda på. Men jag tror just den grejen, det är en bristvara idag. Att bjuda på sig själv. Nej, men inte så, utan det är så här, det är så många, alltså idag går ju allting så himla snabbt. Det är inte som när vi var små, vi kunde ju nöja oss med att läsa en serietidning. Ja, Vi kunde ligga med den där i timmar liksom. Den är så bra den här. Ja. Idag liksom, det är precis som att allting ska gå ultrafort. Ja, men sen är det väl det du kan inte ha tråkigt idag. Har du tråkigt, Nej. tar du fram telefonen, du har datorn, du har alltid någonting att titta på. Vad fan för oss, det var ju, på fredagar var det filmtime. Ja, man kunde ju ha skitkul med en ask med tändstickor i flera dagar. Ja. Gud vad gamla vi låter när Ja, vi säger det där. Kommer du ihåg när vi gjorde en elefant av en tändsticksask? Ja. Det bästa jag har gjort i hela mitt liv. Men det jobbigaste när man gick till skolan, när det var 17 meter snö och sen var det dinosaurier i vägen hela jävla tiden. Minns du det? Nej, det var fruktansvärt alltså. Ja. Och så käkade vi bara potatis och salt. Fick du så lyx? Vi åt bara bark och Kartong! kåda. Bodde du i kartong? Kartong! Nej! Jävlar, den var fin. Jag ser. På den igen då. Ja, det är som sagt, vart sticker den? Ser man ju ditåt, men... Nej, men vad i helvete! Där var... Kan den ta igen, tror jag. Do it. Nu jävlar ska jag kroka första fisken för idag. Upp. Fin jävla! Grymt gubben! En till meter! Fan vad härligt. Du gör det med klass gubben! Shit, nice. Yes, vad bra gubben! Underbart gubben! Oj, nästan. En riktig tjuvknack! Mamma. Den där ville ha det. Vilken ross! 111. Men du, jag tror väl... När du får dem, då gör du det med klass gubben. Jag ska ta en vikt på den här. Jävlar, det är samma. Ja, det vill säga 9 och 4. Samma vikt. Samma vikt. Men lite mer slana på den här. Det var slankare. Yes, fan vad coolt. 111 centimeter. Han gör det med klass den här grabben. Fan vad snyggt. Ja, vi för fan, vilken jävla dag hittills. Det är jättebra i det här på när vi filmar också. Vi vet att det är svårt att fiska när man har film med sig. The monkeys off your back. Nu kanske det kör igång. Old school perch. Den har gjort lite illa sig. Hur går det med plasten nu? Ja, vilken plast! Ja, vilken plast. Bye bye plast! Så ja! Jag måste säga, McRubby Challenge, det går rätt bra. Det går riktigt jävla bra, ja. Men det är ju ett grymt bete. Det tror jag nästan alla som fiskar gädda håller med om. Ska vi se om de gillar gult här då? Alltså, gult. Det är... För fan! Det är sista spotten vi är på för idag. Det är här allting kan avgöras. Jäkligt spännande. Mycket nekroser, väldigt grumligt vatten. Här luktar det storgädda. Jävlar! Rackarna, de står inne i spinaten alltså. Lasse, vad tror du om de vanligaste peptalken är från en guide då, till kunder när det inte nappar i båten?
Jag tror nummer 5 är så här. Ja, men vi har haft sådana här tröga dagar förut. Plötsligt vänder det. Ja. Det. Plötsligt vänder. Ja. Nummer 4. Det är nog om det bara alltså, börjar blåsa, om det bara börjar regna, om det bara... Det är nog, tror jag, då kommer det här komma igång. Fy fan. Nummer 3. Nej, vi måste fan downsiza lite. Det brukar hända grejer när man downsizar. Nummer 2. Snyggt kast. Nummer 2. Vilket Det är bra kast. Bara nu. Nummer 1 måste ju ändå vara... Där på den här kanten tog jag en 10. Ja, och här har det tagits många stora fiskar. Exakt. Oj, nu är vi på rätt ställe. Exakt. Och nummer 1 är... På den här kanten tog jag en 10 med en kund förra veckan. Nej, för 10 år sedan. Då togs det grov fisk här alltså. Ja. Sen har det varit trött, men för fan det... ...75. 65. 65, jag skojar bara. 65. Öka takten sista kvarten. Oj, bra gubben! Ja, fan, hur känns det nu? Ja, det är lite längre måste jag upp i för att komma ikapp. Men jag brukar säga så. Du behöver fan 105 behöver du. Kostar ingenting att önska. Ja, men är det någon som kan göra det så är det du. Nu blir det de 3 sista då. Ja, mitt bete sitter på tvären. Det är bara ett vevtag ifrån. Personligt rekord. Vad har du för pers då på gädda? 13 och 2. Ja, fina fiskar. Själv då? 12, 8, 12, 4. Mycket Nästa, bra. det är också fina. Mycket fina fiskar. Och här kommer kast nummer 3. Vad fan ska jag lägga? Jag lägger det där. Ja! Här då. Ja, Lasse behöver ju en Aldrig fisk på 105. Kan han sy ihop den nu? Är det någon som kan så är det han. Tack för mig! Jag får säga det. Svartsonker knäckte mig på Black Rubber. Otroligt bra. Vilken dag. Ja, fantastiskt Vilken fiske. jäkla dag alltså. Det håller jag med om. Helvete Helt vad episk. nice. Magiskt. Fint väder, härligt snack, god mat och massa sköna fiskar. Gott folk, är ni i krokarna i Västerås och är sugna på lite härligt gäddfiske eller abborrfiske eller gösfiske eller letar efter sköna fiskegrejer? Gå in på Sportfiskeboden, hojta till där inne, fråga efter Lasse, Merja eller Putte eller ja. Och be dem att berätta för er hur man gör exempelvis det här magiska offsetfisket i de här krokarna. De kan allt om det här och de är världsgrymma. Super härliga. Punkt. Stort tack för idag. Tack själv för en Bra fiskat. dag. Bra fiskat. Vilken Detsamma. dag alltså. Ja, då gör vi en sån här liten coronakram också. Och hur mycket fisk har vi inte varit i kontakt med? Ja, Det är ju massor. galet. Men det behöver vi inte Det är nämna. galet. Hur som helst. Ja. Vi fick 3 fiskar över 1 meter. 2 av dem på offset i spenaten. Wow! Lasse toppade det med en 111. 2 stycken 102-or. Fina fiskar. Ja, få förunnat. Tjocka feta. Nu åker vi hem i solnedgången. Det tycker jag. Njuter av hemfärden. Fantastiskt härlig dag, Lasse. Massa sköna garv, ett par härliga donner uppe i båten, skön mat, fantastiskt väder. Ja, helt enkelt en magisk dag. Stort tack, Lasse. Nästa vecka blir det blixtrar och dunder och magiska under. För allt i världen, missa inte McRubber Challenge nästa vecka. Välkomna! Alltså. Kolla, fick jag en brännblåsa här. Det är ju het. Jag skulle ta med mig lite frukostägg. Jag kunde ha gjort en omelett på dig då. Så.